What's eating you? Okay, I can tell you're hung up on something. Is it the Xiii thing? It's snow, isn't it? What happened with him? Det skulle jag inte förstå. You and I are partners, Hope. Min mamma dog på grund av han. För jag följer med dig. Snow drog in oss alla i det här. Du och jag. Din syster Sarah. Han måste betala.